Jag är Per B Sundberg. Jag är samlare, jag är konstnär, jag är keramiker. Jag kan inte sluta. När man går utanför reglerna, det är då det blir roligt. Här är ju fint. Fast fult. Man kan tänka tvärtom, eller man behöver inte göra läxan. Det gillar jag, liksom, att man gör som man själv vill. Jag upplever mig inte själv som en rebell, det kan man inte göra. Ingenting stämmer, man vet inte riktigt vad det är. Gränsen mellan fint och fult, det är där jag vill vara. Och det är där jag ofta hamnar.